omsorgen från låt som vi ifrågasatt och uppmärksammat på grund av att det handlar om min far som jag unger om som att han vore död, och så konstaterar något snill att han inte är död, och då ska det läsas in massor med saker i det där, och då kan jag tycka att jag inte ska behöva förklara det i alla fall. Men det är oftast just det som jag får förklara. Sen så är det väl så att som så många andra så har jag en, jag är jättekomplicerat med min far. Vad, hur kände han när han fick höra den där då? Jag vågar säga exakt i så här sammanhanget, men nej, vi har pratat om det vid ett tillfälle som jag minns i alla fall, och så jag har inte riktigt gått, vi gör inga riktiga djupdykningar, utan ja, men det var ju bra. När jag hörde den och bestämde mig för att jag skulle göra den, så kände jag att jag ville göra den till min pappa, och som gick bort för 12 år sedan. Och när jag hade bestämt det, då började jag göra om den rätt mycket, för att då satte jag ihop den Olle Ljungströms låt med ett sådär klassiskt begravningsstycke. Ja, vi får väl se hur han tar emot det. Det är ju ett känslosam stund, så att jag vet inte riktigt. Men jag gillar den faktiskt. Hur sorglig den än må vara liksom. Borta vid bilen. Alla min far. En anonym. Som förstod mig när jag var till besvär, trots all den kärlek var jag i väg. Önskar jag stannat, där skulle vi vara den sista stunden, det borde varit jag och min far. Han lärde mig vitsen och hans namn på latin.
Jag är stum. Det är svårt just nu. Väldigt. Du kan ju titta runt här hur det ser ut. Wow. Du får inte spela den där. Okej. Du kan bara dricka vin. Jag vet inte vad jag ska säga. Det finns ingenting att säga. Det är otroligt. Jag har aldrig talat om något sånt här tidigare. Jag vet inte vad folk säger om sånt här. Det känns som att jag är med om någonting som ingen någonsin har varit med om. Så det var...